när jag fick bilen här och första gången körde iväg med lådan här. Ja, man kunde inte tro det var sant. Det var ju helt revolutionerande. Jag har ju tyckt att den gamla lådan var jättefin, men det här övergick ju allt över förväntningar. Om du ska starta en backe, alltså det är helt underbart. För alltså, det är så mjuk start. Ja, den växlar bara upp hela tiden. Bara med lite mjuk gas bara, så, fast det är vinter och allt, så det är aldrig ett problem. Man märker att man hinner ikapp andra mycket lättare och möjligtvis så kommer man om dem också om sikten är god. Så att du vinner mycket tid, speciellt ju längre och tyngre backarna är.